Ja, nu har jag då format och gjort, slipat och gjort den här spånplattan. Så den är snygg och bra, fina rundningar, jämn och fin. Och efter det då när jag gjort det så skruvar jag tillbaka och drog in det lite grann. För nu ska jag fräsa bort den här kanten. Så jag får rak, fin kant där. Och då kan vi gå och titta på fräsen här, vad jag har för verktyg i MF13 här. Nu ska vi titta och fräsa då. Så ska vi titta vad du har för verktyg här i MF13 här. Och det är en kutter och ett lager. Och det här då, det är exakt samma cirkel som kutten här. Och det innebär att jag kommer till spånplattan gå mot den och då fräser jag bort det överflödiga så att säga, trappvagnsstycket kommer och fräsas bort där då. Så det ska bli rakt och snyggt, det följer precis mallen där. Ja, då är det klart för körning. Det är bäst att dra ner det här anhållet, eller skyddet, och dra över och försöka täcka så mycket som möjligt. Det är det bästa som finns för säkerheten. Ja, då är jag klar att köra. Ja, så har jag skaffat stöd då, för man måste ha sådana här stöd för att annars orkar man inte hålla upp brädan för det är så pass lång och stor. Och det går lätt och fint på den här. Det går även ha en träbock, men det går lite trögare det. Ja, så då har jag en sån både fram och bak. Ja, då är det dags att köra igång. Då ska vi se. På med hörselskydden förstås. Och så vad man ska tänka på, det är att man trycker på och håller emot. Och skulle man misslyckas det hoppa lite grann, det är bara backa och fortsätta köra en gång till. Ja, då kör vi.